Muñaño. I don't, you have to try it. Muñaño, Muñaño. You wanna try it? No, Muñaño, Muñaño, is it Muñaño? Muñaño. No, Muñaño, bro. Huh? Ah, the first two? Yeah, first two. What first two do? No, Muñaño. Muñaño, Muñaño, sudar. Hey! What school are you at right now? You must shop, you know. Muñaño. They look so Muñaño. Hey! The thing. Men Muñaño, Muñaño. Den som står Muñaño här. Den som står Muñaño, inte dis... test! Nej, det är disper bara. Ah, okej. Vad är Muñaño för något? Muñaño, det är en fin ord. Det är en fin ord. Ni måste sälja den, jag behöver den. Vad är det för märke? Ja. Vad? Märke. Märke? Jag visste inte, men det står Muñaño. Kanske en Nike? Kanske. Sedan en Nike här? Nej. Aha, bara Lacoste? Alltså vi har massa märken, men inte så här billiga. Okej, men tack. Jag ska kolla. Hej. Tjena. Kan jag hjälpa dig? Ja, du kan hjälpa mig. Kör. Ja, kör. Vad händer? Har du Muñaño här? Ingen Muñaño här, bro. Muñaño. Jag har inte det, bro. Varför? Har inte du Muñaño, eller? Har du Muñaño, eller? Jag är inte Muñaño. Men har du sett Muñaño? Har du sett Muñaño förut? Ja, jag har sett Muñaño. Har du sett Muñaño, eller? Ja, så nu vi gör en video. Say hi to the camera. Och det är så bra, bro. Tack. Ursäkta. Muñaño. Är du Muñaño? Nej. Vänta. Du är Muñaño. Jag pratade med dig förut. Pratar ni engelska? Ja. Okej, let me speak English. Muñaño. Jaha, det är den här TikTok-snubben. Inte TikTok. Kolla, det finns ingen TikTok. Jag har ingen någonting här. Det är Muñaño. Vad är det bra, bro? Hur är det? Det här är bra. Hej, Muñaño! Muñaño! Vad händer? Du är Muñaño! Nej, mannen. Mannen? Ja. Du är Muñaño! Vad försöker du vara rolig om? Jag menar du är Muñaño. Muñaño. Vad är det du försöker mena? Vad menar du? Muñaño! Kom, följ mig upp här. Vi är tillsammans här. Kom. Vad menar du? Okej, vänta. Släpp mig, rör mig inte. Släpp mig inte, kom. Vad menar du med Muñaño? Va? Vad menar du med Muñaño? Muñaño! Vad menar du med det? Muñaño så här! Vad menar du? Vänta. Vänta. Nej, vad? Nej. Vänta. Nej. Vänta. Vad är det? Nej, jag skojar bara. Vem skojar? Jag skojar.